kolla den här tallen. Här ser vi en grym stor tall, säkert ett par hundra år gammal. Minst ska jag säga. Kanske äldre, 200-300 år. En tall kan ju, man får växa och ha det bra, inte blåsa omkull och sådär. Eller inte sågas ner av någon människa, så kan den ju växa upp till runt 700 år. En del blir äldre, en del klarar sig inte lika länge. Sen tar det ungefär 300 år för en tall att dö sen när den väl har dött och ramlat omkull. Sen beror det mycket på vart någonstans. Här i mager fjällterräng så tar det längre tid för en trädstam att förmultnas och brytas ner och sådär. Den sena tallen har liksom en platt topp. Om man tittar på någon annan tall, är den där som står emellan här, så strävar den mer uppåt. Den har fortfarande en spetsig topp. Då. Men en platt topp, det får de när de liksom slutat växa på höjden. Och där är de ganska gamla. Kolla, här har vi en gammal tallstubbe. Och en inte lika gammal tall då. Men ni ser, den här toppen börjar också plattas av. Den är inte så grov i stammen, men om man ser på grenarna börjar bli ganska grova. Ja, det är en fantastisk. Och kolla, vad vackert med alla dessa frostiga träd. Toppen av Fjätervålen, det ligger ju där borta. Det är på drygt 1000 meter. Och där borta ser man liksom trädgränsen uppe på fjället. Den klättrar upp där på den där sluttningen. Här lite längre fram så har vi en stor myr som öppnar upp fjället, och där är trädgränsen betydligt lägre. Det är ännu en sån här fantastiskt häftig tall.